Special Chris, alla pappala de mal. För ungefär en vecka sedan kunde de som bor i utkanten av eller av annan anledning rörde sig i anslutning till Källparken skåda två små spensliga karaktärer. De rörde sig långsamt mak fram längs den gång- och cykelväg som leder mot Gränby centrum. Det var Dennis och Alex, och den som gjorde sig besväret att granska de två små killarna en smula mer ingående kunde också notera att den ena av dem var en väska av mycket liten modell över bröstet. En så kallad becknarväska. Becknarväska. Väska av mindre modell med ett flertal praktiska förvaringsfack, ofta i mörkt utförande och med en väl synlig logotyp av välkänt varumärke. Vanligtvis innehållande ett paket cigaretter, en tändare, en billig mobiltelefon samt en varierande mängd kontanter och en mindre mängd narkotikaklassat preparat. Väskan har fått sitt namn av så kallade becknare, personer som saluför narkotika på sparsamt upplysta platser och utrymmen i stadsmiljö. På senare tid har väskan även kommit att bli populär i icke-kriminella kretsar. Det var Dennis som bar väskan. Och i den förvarade han för tillfället 146 kronor. Varför det? Kanske den vetgirige frågar sig. Och för att finna svaret på den frågan får han eller hon eller person med annat pronomen vända sig till den förteckning över alkoholhaltiga drycker som Systembolaget upprättat. Där står nämligen att läsa att en halv flaska vodka av märket Explorer kostar just 146 svenska riksdaler. Alltså, vi får nog fan lägga på en lakrits om vi inte ska missa tjonen. När skulle vi ses? Ja, om 10. Åh fan, det är bäst vi kittar. De båda gossarna hade stämt möte med en medelålders man ur socialgrupp 4. Mötet syftade till att få honom att inhandla flaskan med den undermåliga spriten och sen på ett diskret sätt överlämna densamma i deras ägo. Naturligtvis i utbyte mot kontanter. Nu kanske vän av ordning höjer sin stämma och på sitt karaktäristiska besserwisseraktiga maner påpekar att det faktiskt bara finns 3 socialgrupper. Det finns endast 3 socialgrupper. Men det vi i denna berättelse refererar till som socialgrupp 4 är de individer som av olika anledningar hamnat utanför samhället. De som fallit igenom det numera allt mer grovmaskiga sociala skyddsnät som fortfarande pragmatiskt existerar i Sverige. Människor som i ungdomskretsar går under benämningen B1-or. Detta för att de allt som ofta ses husera i parken intill busshållplats läge B1 i de centralare delarna av Uppsala. Tjomannen, vad händer? Ja, du vet, huvudet upp, fötterna ner. Jag var nykter i morse, men nu börjar det ordna upp sig. Okej. Okay. Whatever. Ja, så vad ska jag ha för något då? Alltså, en halva vind i seglen. Det blir stabilt. Ja, mannen. Jävligt stabilt faktiskt. Inga problem. Och kosingen? Okej. Okay. Här är degen. Okej, okay, bra. Möt mig i cykeltunneln om en kvart. Vilket jävla smuts! Han blåste oss på våra para. Alltså jävla horunge! Man kan fan inte lita på någon nu för tiden. Nej, jävla chiefsamhälle! Det här ska han fan inte komma undan med! Jag ska fan japp han! Exakt, man! Han kommer fan sova med en fucking sten i Källparken! Du vet väl vad det här innebär, va? Ja, lätt! Haram! Du kanske tycker att 146 kronor inte är något som är värt att bråka över.
Och framförallt en alldeles för blygsam summa för att man ska planera vedergällning och hämndaktioner över att ha blivit lurad på. Men för en 11 år gammal gosse från en fattig familj där begrepp som veckopeng och lördagsgodis ter sig som Disney-sagor kan 146 kronor vara en smärre förmögenhet. Dennis och Alex matade bandspelaren, eller som de själva skulle uttryckte, ghettoblastern, höjde volymen till nära max och satte igång och planera sin hämndaktion. Vi kan vi para för att köpa ett bås, men det tog båda para och drog. Så du blev vi långt ifrån cool. Det var det mage och halslås, bror. Du bara en lodis i stan som gillar att äta godis från barn. Du borde vara försiktig för det är blodigt på dagen. Jag finner mig på kanten, men jag är ingen gangster. Men trampar mig på tårna, du blir jagad av en panter. Vilket alla grannarna som består av mestadels fucking gubbar och arga tanter. Parkerat som en lastbil, iskallad som en glassbil. Ge oss bos, en liten fucking flaskvis. Annars blir vi breda om ditt ansikt. Tack så gör det rätt med din lantis. Deras plan var lika genialisk som enkel. De hade röjt undan avspärrningen från en etapp på ett gångstråk där vägarbetare grävt ett djupt hål av okänd anledning. Därefter hade de omsorgsfullt täckt hålet med kvistar och granris. Slutligen hade de agnat sin fälla med en tom ölburk och ett sargat fotografi föreställande en extremt lättklädd dam. Ett foto som de saxat ur ett herrmagasin som någon av Dennis mammas tindergubbar lämnat efter sig när de enligt tradition försvunnit med buller och brak. Sen var tanken att den alkoholiserade mannen, i denna berättelse kallad B1, skulle se ölburken och pinuppbilden och förslavad av begäret lockas att gå i fällan. Nu låg de båda gossarna gömda i ett buskage och spanade efter B1:an som förväntades komma vilken sekund som helst. Alltså, fort den jäveln har gått i fällan så springer vi fram och tar tillbaka våra pärlor. Ja. Och kasta lite sten på han så han fattar vilka han har att göra med. Ja, men sikta inte på huvudet. Försök att hålla alltså, under midjan. Jag tror han kommer. Tjus, hassla små barn va? All right. Det hade varit nice om du kanske inte hade avsikt att såla våra para. Men han kanske vill utmana sig inte att dricka. I know. Det där ser inte ut som betan. Nej, hjälp! Vi kan vi para för att köpa ett bås, men det tog båda para och drog. Så du blev vi långt ifrån cool. Det var det mage och halslås, bror. Du är bara en lodis i stan som gillar att äta godis från barn. Du borde vara försiktig för det är blodigt på dagen. Jag finner mig på kanten, men jag är ingen gangster. Men trampar mig på tårna, du blir jagad av en panter. Vilket alla grannarna som består av mestadels fucking gubbar och arga tanter. Parkerat som en lastbil, iskallad som en glassbil. Ge oss bos, en liten fucking flaskvis. Annars blir vi breda om ditt ansikt. Tack så gör det rätt med din lantis. Don't worry though. Man betalar tillbaka. Nästa gång han slår sig. Nej. Vad händer, Salabö?